Hallå, innan videon börjar så är det sista chansen idag, okej? Okay? På boostat episod 8. Imorgon så släpps episod 9 på onsdag. Så att det betyder att episod 8 är... Den är slut. Det har varit en månad som gått jättesnabbt. Jag har lite en D-vitamin kvar att ta, alltså. Imorgon kommer jag ta min sista D-vitamin. Men ni har hela tisdagen på er, alltså, att handla episod 8. Och som sagt, det försvinner ikväll. Och jag hoppas ni ska tycka om ny episod 9 som ni kommer få se reveal på imorgon, alltså. Dels på Bosat Instagram, men sen också här på kanalen. Hallå mina vänner. Hoppas att det är bra om er. Med mig är det sjukt bra. Och idag är den här tiden på dagen man gillar. Alltså. Jag har suttit och hållit på med en massa så här admin-grejer idag. Bara så här, svarat mail, fixat grejer, maten. Ni fattar. Och nu är det så här, bästa tiden på dagen. Jag bara ska typ så här chilla och köra forre i 2 timmar. Jag ser fett mycket fram emot det. Och det vi ska fokus på idag, mina vänner, är Battle Pass. Vi gör ju alltid sådana videos. Varenda säsong sen säsong 2, alltså. Ja, vi har gjort det. Ja, sen säsong 2, första Battle Pass-säsongen med så här gubbe. Black Knight har vi gjort video på så här level 100-gubben. Så här videon, eller du vet det, gubben man får i max-level. Förut så var 70 max och då fick man över 70 gubbe. Nu går det upp hela vägen till 100. Men det här är typ första Battle Pass och jag vet inte hur länge. Där man får inte en tier 100-gubbe. Utan man får kläder på level 100 och en flygande groda. No joke, det är liksom vår... Det är vår tier 100 reward. Så att det är väldigt konstigt. Jag förstår dem, men det är tråkigt. För man vill ju ha liksom... Man vill ha den här tier 100-gubben, visst vill man det. Men det vi har som är typ motsvarigheten till tier 100-gubben är 83. Väldigt osexig siffra, men 83 så låser upp Menace. Och det är gladiatorn och typ så här... Men lite så här huvudkaraktär, eller en av huvudkaraktärerna för nya säsongen. Så att det känns soft. Vi låser upp honom precis, vi låser upp honom förra videon. Och vi ska köra med honom. I itemshoppen också den här veckan så har vi har Tron-gubbarna som är nya. Jag vet inte, i mitt huvud när jag fick reda på att det skulle komma så här Tron-uppdatering, så här Tron-skins. Jag bara, nice, nu kör vi. De ser lite tråkiga ut i spelet dock. De säger, jag vill att de ska lysa, ha så coola så här hjälmar och allt det. Alltså såhär, vi har typ vanliga gubbar i såhär baddräkter med typ wishblå lampor. Alltså det ser ut som såhär wish-versionen. Så att jag tror inte vi kommer plocka dem. Men en grej vi ska plocka är The Flash Bundle. Den släpptes nu, 2200 V-bucks kostar den. Och man får Flash. Så jag tänkte vi ska köra med honom i nästa video. Åh, de ser sjuka ut. Speed Force Slashers. Lite så att jag typ såhär mår dåligt av att kolla på dem, men de såg rätt nice ut. Alltså quick bite också, loading screen included. Det där är nice. Vi köper den där, har vi... Man måste checka, dubbelkolla KDR22 så. 2200 V-bucks kostar den och Anian lockas där. Nice. Det blir till nästa video i alla fall. Vi får se ifall det är en dum idé alltså. Men vi är på väg till Colossal Colosseum. Jag har varit här typ 2 gånger. Alltså 2-3 gånger. Jag vet inte. De brukar alltid ha sådana så här ställen varje Fortnite-säsong som är så här det nya stället. Som är så här stället de använder alla så här reklambilder som de så här hypar upp fett mycket och som ser helt nytt ut. Alltså den här säsongen så har vi typ Colosseumet och den här lilla bollen som flyger där i mitten. Det är så här det de använder för reklambilderna i säsongen. Och de ställena är lite så här 50-50. Antingen är de soft eller så är de jättetråkiga, man glömmer bort att de ens finns. Alltså fattar du vad jag menar? Det är typ lite den erfarenheten jag har av... Jag vet, jag hörde den här shotgunen. Såklart, hur mycket HP? 37. Det är jobbigt alltså det där roulette-spelet med vilket vapen man får i början. Vi får se ifall lotteriet blir bättre för oss den här gången alltså. Men det är ju som är nice med det här stället också. För att inte bara roasta det. I att de ändrar... nice, bra lotteri. De ändrar inredningen för varje gång. Det är alltid så här olika saker. Och någon gång jag var här nere så var det typ en gigantisk lama. Och nu så är det någon... Jag vet inte... Båt, typ. Ni fattar. Så att de ändrar alltid om det, vilket är nice. Kan ovanför oss? Nej. Jag vet inte varför. Ah, någon AK. Åh! Skojar jag? Sjuk i huvudet alltså. Jag har noll mats. Kan vi sätta en sån här, eller? Oh my god! Kom igen, alltså jag, mina places,
my god, alltså det är bara... Det där visste jag. Are you entertained? Eliminated an opponent in the Colosseum as menace. Hallå, förlåt. Vilken move, alltså. Det där var nice. Det där var nice. Och det där gillar man ju. Okej, kan vi ta... Okej, kom, alltså, jag vet inte om ni hörde på mig innan, men jag bara, men jag typ så vart det Colosseumet en, två gånger, så här. De brukar alltid ha något sånt ställe varje säsong som inte så här, som man glömmer bort liksom, så här reklamgrej. Så nu är jag bara Colosseumet, mitt nya ställe ska vara hela tiden. Alla det där var asnice. Det kanske är soft ställe att fightas på. Det kanske är det. För typ så här, alltså jag har tänkt på det. Det finns ju såna... Hör hon, nej. Det finns ju såna ställen som man typ så här... Som man... Oh my god. Jag tar tillbaks. Det här var creepy. Jag trodde det var bossen som gick runt. Seriöst. Jag såg inte ens den här snubben. Jag håller på att panikspringa runt nu och leta efter vapen. Alltså det är lite random. Just också genom att lära sig kistorna vart de är. Alltså det... Jag vet inte, jag har landat här. Det är min tredje gång jag landar här. Alltså det är lite så här... ställe som det känns som man inte går till för att vinna matchen, utan snarare för typ så här. Varför är det konstigt inventory vi har nu? Bort med den sådär. Utan snarare så här stället typ som man drar till som tiltet. Alltså så här, man vill ha en fet fight och man... Alltså typ så här, man har 5 minuter innan man ska dra. Man bara, vi kör en match förre. Och man vet att man inte kommer vinna matchen. Man vill bara ha lite kills. Man vill bara dansa på någon efter man har dödat dem. Så här, den känslan. Det är ett sånt ställe skulle jag säga. Det är i alla fall den viben jag får. Okej, okay, eliminate enemy player. This match only 200 spänn. Bra peng. Vi får lila AK. Jag vet inte. Vi kör den antar jag. Hey, nice. Fuskbygget räddar oss nu alltså. Kan vi... Alltså, bra fuskbygge, NGL. Kom igen. Jag skäms. Vad förnedrande. Förlåt. Det där var inte bra. Det där var inte bra för någon av våra image. Det där var bara... Jaha, okej. Okay. Tack för den. Schysst. Det där var bara illa. Alltså. Jag vet inte om vi går och checka ifall Mando är kvar. Eller? Tror du att någon har dödat honom? Hur tar man sig ner här utan att dö förresten? Kan man göra det? Hopp. Jag vet inte. Folk brukar döda Mando eller? För det känns som så här, sånt dropp man gör. Att man så här, drar, landar, plockar Mando och är nöjd. Så här, den känslan. Vi får se alltså. Han är framme eller hur? Är redo? Hallå, Menace är nice förresten. Alltså så här, han är inte en... Jag tycker inte han är värdig en tier 83, tier 100 plats. Men som jag har fattat att uppgradera med honom så att han typ kan börja lisa och grejer i framtiden. Vilket skulle kunna göra honom asnice. Så vi får checka in sen när vi har så här, gått upp mer level honom, med honom. Men typ så här, rent första tanken så är ni... Alltså han är soft men inget speciellt. Det känns lite som en item shop skin. Fattar du vad jag menar? Det känns inte som... Någon så här super secret level 100 skin som bara wow, jag längtar tills jag låser upp honom. Tyvärr alltså, det är i alla fall så här min första känsla av att ha kört, efter kört man några matcher. Okej, okay, ingen här, ingen Mando heller va? Jag kom precis på en grej. Kolla våra mats. Jag hittade en stort problem med stället vi landade på. Som jag sa, det är ingen så här ställe som man är menad att överleva, utan det är så här ställen man quickdroppar, dör och får några kills. För så här, sådana ställen har aldrig mats. De har aldrig så här, man går aldrig ut därifrån 500 trä. Men droppar du whaling, alltså du är ju 900 trä så fort du landar utan att du vet om det liksom. Det är så här, man får det gratis bara för att så här, man tog på sig och droppade whaling. Man tog en för laget liksom. Kan vi... Kom igen, let's go. Har vi någon kista här? Nej. Okej, jag letar vev. Just det, vänta, jag letar inte alls. Jag skojar bara. Jag letar trä. Det var jag, vart är vi? Jag har inte ökrat. Dusty? Var det en spelare uppe eller? Jag tror jag såg en... Nej, det kanske bara var någon... Alltså, vi behöver trä. Hur mycket får man av det här stället? 3. Ja, inte riktigt värt det va? Då märker ni hur desperat jag är när jag hugger trä här. På en... Oh my god. Ja, men sluta. Alltså, jag står och hugger en bro... Nej, aldrig mer kolossal alltså. Gissa vem som legit är här igen alltså. Jag skäms så mycket. Men... Det är bara så det är. Alltså jag vet inte. Jag vet inte. Alltså det är som det här stället. Jag hatar det. Men det är så här, men jag älskar det samtidigt. Fattar du vad jag menar? Det är typ som
Det är typ som McDonald's. Alltså så här, man vet att det är dåligt för en. Man mår alltid lite så här dåligt efter. Som ont i magen, det känns inte så nice. Ni fattar. Och typ man vet att så här, kossorna har skrikit medan de blivit slaktade. Liksom. Så här, det är den känslan. Man bara, det känns inte bra. Men ändå så älskar man det. Ändå så hamnar man alltid där förr eller senare. Liksom, igen. Man är där. Man bara, hur hamnar jag här? Vad gör jag här? Men det är bara så det är. Fattar ni vad jag menar? Det är jag just nu. Nu är jag igen. Jag är 80 mats. Men den här gången så... skojar du. Bro. Den här gången så skippar vi och döda männes. Det är ingen idé med hans lilla AK. Och vi ska upp norr. Jag tror jag lyckas klura ut hemligheten till det stället. Ah! Citrus! Sådär. Jaha, vad har den här snubben gjort? Vad har Freedom Inventory? Åh gud, det här med Klas alltså. Det känns lite taskigt. Får man stenar med trän eller? Man får 22 brick. Vad är det här för skumma trän? Jag har aldrig sett dem förut. Men vi gör det. Den här gången så springer vi... Nej, Colosseum suger. Alltså, jag tänkte vi springer norr och tar mats. Nej, det är cykeln, säger ni. Så att, då är det bara att gå runt här med våra 285 trä liksom. Ja, det är väl med tre kills i alla fall, så det är soft. Jag har hittat en bil. Jag tänker att vi kör den här förbi... Så vi drar förbi Risky Reels har vi här i närheten. För nu är vi inne i sandområdet. Nej, det är ingen som har varit här. Nu är vi inne i sandområdet. I knas. Här. Nej. Nej. Not like this. No. Oh, nej. Jag tänker inte. Inte så här. Jag hade 100 HP. Alltså, det där suger. Not like this. No. Nej, jag vill inte. Det är inte sant. Det är inte sant. Jag tänker inte. Nej, sluta, släpp mig! Det är mitt sjuka huvud! Kan vi ta här, eller? Kan vi... Kör! Nu är mina sköldar borta. Jag hade 100 HP. Okay. 100 HP och två stycken extra... Nej, tre stycken. Jag hade två stycken extra såna här mini... Ja, jag fick tillbaka dem. Såna här, då. Chug splash. Alltså, drömmen, liksom. Wow, varför händer sånt där, då? Alltså, vad är det? Alltså, det är Colosseum Curse. Var det en splash truck, eller? Jag vet inte ifall det är det. Vi testar. Jag tror det kan vara en... Är det en chug... Jag vet inte. Är det bara en vanlig lastbil? Jag ser inte på den här delen av kartan så ofta. Det ser ut som en vanlig lastbil, va? Kista? Minisköld? Okej, skosköld. Perfekt. Jag tror det här är... Kom igen. Det var en chug splash! Det var en slurp barrel. Okej, nice. För det brukade vara en som står borta på bron annars. Jag kommer ihåg det. Det var det bästa stället de någonsin hade. När hela kartan var täckt i vatten. Och landa inne i... Alltså jag fick så mycket skit för det, men jag älskar det. Att landa, när hela kartan täckte vatten i somras, okej? Okay, så landade man inne i... oh my god. Man landade inne i Authority, i mitten alltså. Och så gick man in, snodde och dödade Jules som hade sin... Hon hade grappler som oändlig och typ en drumgun som var mythic. Så tog man dem och så gick man och tog den här slurptrucken där borta. Och sen vann man matchen. Alltså jag skojar inte, man vann matchen. Och hade man två mythic items som var så OP som de båda var, då vann man matchen. Det var fast inget mitt emellan. Jag saknar de tiderna. Inte för att man vann matchen, utan för... Jo, okej, lite därför. Men för att det var så nice att glida runt med den här grapplern. Kommer ni ihåg att både Sky och Jules hade den här grapplern? Alltså, de var så nice. För man bara kunde flyga vart man ville. Man var som Batman. Alltså, det var nice tider. Det var bra grejer. Jag saknar det verkligen. Det gör jag. Hur mycket guld fick jag där? 8. Okej, sängen får någonting härifrån. Ingenting. Inget härifrån heller. Jag tyckte jag hörde en kista där uppe. Kan ni bara uppskatta min pickaxe-kombo här ett tag? Den är så nice. Alltså, det är så soft combo med den här pickaxen. Och sen så bara drar man fram den ur... Kan vi... Ninja Master. Och så bara drar man fram den så här, kolla. Alltså, det är så snyggt. Jag vet inte, det känns så clean. Pickaxen i sig är lite... Den är lite så här seg att slå med. Men jag ty... Åh... Nej... Ja, okej, den där var jobbig. Mycket. Vi slösade alla våra mats. Jag har kämpat för att samla ihop. Visst gjorde vi det, alltså. Hur mycket trä får vi här, då? 35, perfekt. Vad är det här för kista? Är det en... Okej, tack. Jag visste inte att det var en sån här... Vad heter de? De här... det är inte en IO-kista. Det är en sån här special-kista. Alltså. På riktigt, IO-guards. Jag får panik på dem. I början av säsongen, jag dödade dem. Jag dödade dem alltid när jag såg dem när de dök upp. Alltså, det är ingen idé längre. De blastar upp hela ens liv och man får typ så här 10 guld som tack. Man bara, okej, då står jag med ett HP så kommer någon och bara... Någon som... För ifall man ser någon som fightas mot IO-guards, alltså bara låt dem fightas och så vänta tills de är klara med fighten. Och då bara går in och dödar dem när de har ett HP kvar. Det är så här... Big brain-taktik, är det? 100% IQ-tänk.
Okej, vi behöver försöka, ska vi tänka taktiskt så ska vi röra oss lite mer till höger. För allihopa på hela kartan kommer springa in så här. Kolla, folk kommer så här. Och alla kommer fighta så här. Här kommer det vara största mackan någonsin. Och jag vill inte vara en del av den alltså. Jag är inte nyfiken på hur den mackan kommer se ut. För det kommer vara den största bajsmackan genom tiderna, för att vara ärlig. Kan vi... Nu är det problem, för han hoppar ut och gör något... Måste vi ta honom? Kan vi bara ta hans bil, eller? För det är den jag vill ha, för att vara ärlig. Alltså, sorry, bro. Det är så här... You snooze, you lose, man! Han vill snodda hans bil! Hej, det är GTA! Ha det bra, bro! Lycka till! Det var taskigt! Ska vi byta bilar i Holly, eller? För vi behöver få slut på soppa. Ja, det finns en taxi där framme. En till taxi. Alltså, varför har de såna här bilar som är låsta? Det är så tråkigt. Kan de inte bara... De borde ha så man kan betala för att låsa upp dem. Fattar ni vad jag menar? Man betalar så här 100 trä eller något, eller 100 brick, så kan man köra den. Det hade varit nice. Okej, vi glider lite med rullet. Åh, perfekt! Ett airdrop! Nej! Inte så perfekt. Perfekt om vi kan få ner det snabbt. Snabbt. Perfekt, perfekt. Jag vill inte att någon ska se på kartan. För vi kommer ha så mycket folk här. Och jag vill byta bort vår lever. Jag använder den faktiskt aldrig. Jag har bara tagit upp den för att... Ja, tackar. Jag har bara tagit upp den för att typ jag hade plats. Ska vi göra så eller? Sådär med det. Jag tror vi gör det, va? För jag vet inte. Alltså, levern kanske är okej. Okay. Jag är inte intresserad av fight. Inte här. Kommer skjuta på oss eller? Jag vill komma lite längre in i cirkeln innan vi... För grejen är alltså så här, vi tar en fight här, då kommer 5 grabbar höra det. Det är bara att önska att bli mackad alltså. Och som sagt, vi är inte ute efter några mackor. Lite senare i slutet, men inte nu. Inte så här pre-late game death. För nu är vi inne i late game, vi vill in i endgame alltså. Vi vill träffa på Thanos liksom. Och vi kommer inte göra det för vi hamnar i en macka där bak. Okej, gud, min stackars mus bara får ryck av att jag tittar fram. Nu är vi lite bra läge. Nu är vi bra position här alltså. Åh! Lilton! Ifall vi bara skulle kunna byta bort våra... Alltså vi har för mycket sköld. Vi behöver bli av med lite sköld och byta det mot en feting sniper alltså. Det hade varit nice. Något long range vapen. En RPG liksom. En minigun. En laserpistol. Ej, vem har varit här alltså? Seriöst, vem är det som har droppat här och bara, japp, GG, bra dropp, vi kör. Möt mig nere i Yoda City, liksom. Så här, vem? Vem landar här? Wow, förlåt att jag förstörde ditt liv. Det här känns lite taskigt. Är det han som har snipern här? För då har vi gratis sniper framme. Vi kommer inte få en från kista. Nej, big snow. Så vi kan... Kanske ta från honom. Det har varit nice lite RPG eller någonting nu. Bra skott. Bra high ground. Sjuk i huvudet high ground. Kan vi... Vart är han? Kom igen. Vart är han? Jaha, men vad är det för taktik, bro? Ja, okej, tack så mycket. Precis för både. Så här, hörde inte han när vi började gå ner och knuffa ner alla saker? Eller vi fick precis vad vi ville dock. Fick vi mats också? Ja, men det ska jag ändå säga. 999 där. Jag tror vi fick allt trä. Han slösade upp typ 500 trä där, så att jag... Vi fick det trät som fanns, liksom. Okej, hur ligger vi till? Det är 4 pers kvar. Vi har 100 HP. Vi ligger bra till. Är vi där? Vad är det där? Ej, vad är det här? Vad jag ser? Ska vi investigera eller ska vi... Vad är det? Det är väl 2? Va? Vad är... Det är så förvirrad! Jag fattar... Visst var det 2 personer vi såg? Eller var det en fisk? Jag vet inte. Varför är jag förvirrad? För i mitt huvud, det jag såg, jag vet inte om det bara var jag som såg det. Jag såg 2 personer. Jag såg först en. Vad är det där för? Jaha. Jag såg först en och sen så tyckte jag att jag såg en till. Men det kanske bara var en person jag såg. För jag trodde de teamade. Det var därför jag bara såhär, vad är det jag ser?
Okej, men de kanske bara... De kanske inte alls teamar. Det kanske bara var jag som ser det senare. Eller hur? Visst kan det vara så? Okej. Nu är det skum cirkel deluxe alltså. Och vi har en grabb där borta som mega chillar. Vill du mega chilla lite till vänster eller? Kom igen. Åh nej. Oh my god, var han som sköt bort den här på mig eller? Ja, det är dött där annars. Skojar du? Vilken broder. Grejen, han är inte mycket RPG-skott, men vi blir mackade från två håll nu. För han skjuter på oss och sen så har vi grabben bakom. För grabben bakom känns som deras första match någonsin. Alltså han är bara glad att vara här liksom. Jag tror inte han har... Tror ni vi kan få in några bra taggar på dem här eller? Oh my god! Oh my god! Han är proffs! Han är sjuk i huvudet! Men grejen är, alltså jag är inte intresserad av honom. Det är det. Jag är intresserad av han där borta. Det är han som jag ser som ett problem. Och vi har en annan grabb som förstör vårt liv. Det är bara vi kvar. Okej, perfekt. Vi är i vatten så det spelar ingen roll ifall han... Oh my god, mitt liv. Nej, mitt liv! Okej, heal upp här. Nej, är det inte? Kan jag heala? Kan man inte heala när man är i vattnet? Kan jag göra så här? Alltså stressens mamma. Okej. Okay. Hur mycket vi har 900? Okej, okay, bra med match kvar. Vi har slut på roliga match dock. Vi har inget trä kvar. Alltså han är jättejobbig. För visst känns det som det är hans första match någonsin när han är nere. Visst gör det. Han är borta i hotet. Det är han som RPG och sniper och... Han har ju hur mycket rockets och grejer som helst. Och han här under sitter bara och chillar en liten pal. Han kan inte simma upp, han sitter fast! Och det är han som kommer döda oss! Det är det jag stör mig på så mycket! Alltså, det är det jag stör mig på så mycket! Varför måste han vara hos mig? Kan inte du ta hand om honom lite? Jag ber! Han är som en sån här lillebrorsa. Man gillar honom, men så här, inte just nu bro. Inte just nu bro. Ja, perfekt. Åh nej, nu har vi lillebrorsan på oss. Oh my god, lillebrorsa red alert. Okej, han är chill. Alltså han jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte varför jag inte bara dödar honom. Men jag vill inte att han ska tappa allt vårt HP och sen så... Okej, jag kan se honom. Alltså hör att han bara plaskar här under oss. Seriöst. Vi måste döda honom. Jag vet inte vad vi annars ska göra. Oh my god, jag säger det, lillebrorsan är sjuk i huvudet. Alltså lillebrorsan är bäst i världen. Så kommer andra killen komma springa eller? Oh my god, alltså jag säger det, lillebrorsan är läskig. Och så kolla här, här kommer RPG-spammet. Såklart. Alltså det här är värst jag varit med om. Det här är värst jag varit. Hur många rockets hade han? Varför vägrar, kolla här. Där är han som basically fick oss döda. Lillebrorsan, legit, kolla på. Jag vill se, jag hejar på lillebrorsan här alltså. Jag hejar på lillebrorsan. Och varför åkte rocketen igenom oss? Hade vi... Kolla! Det där är han som fick oss dödat. Legit. Han som satt så här i vattnet. Det här är värsta Fortnite-sessionen jag haft i mitt liv. Alltså, det är inte sant. Först Colosseum. Sen lillebrorsan. Det där... Vi förtjänade inte det här. Då. Det där förtjänade inte vi. Jag tror lätt... Jag är den enda som sitter kvar i den här lobbyn. Jag är kränkt. Alltså, jag är vitkränkt man här. För jag... Ja, vi hade kunnat döda han där borta. Läxa. Vi hade kunnat plocka honom lätt. Han var jobbig med RPG, men det är lugnt. Vi fick en bra skott på honom. Vi taggade honom mycket. Vi hade kunnat få honom. Lillebrorsan var ett sånt wildcard. Han är under oss. Han försvinner inte. Han gör ingenting. Han bara chillar. Sen när jag bara, okej, men vi tar och dödar honom. En inbyggd i någon sån Taj Mahal, okej? Det går inte att komma åt honom. Sen, jag bara, vi struntar honom. Vi skjuter den andra. Vad händer då? Då kommer lillebrorsan fram och bara, bam, ta bort allt vårt HP. Det är så illa. Jag gråter, mina vänner. Kan man få en tröstlike eller? Kan man edit få en tröstlike? För jag har den värsta sista sviken jag haft på länge. Det här var inget bra. Alltså, det här var inget... Jag vill inte gå ut i matchen. Jag är ledsen. Alltså, jag är ledsen. Men trots det, alltså, ändå haft det nice. Det var bra Fortnite-tid. Vi får köra en till sån här Fortnite-timme snart igen. Alltså, bara gibba lite för det. Jag älskar det. Det är så roligt. Alltså, även fast sånt här händer. Hur som helst, vänner. Tack för att ni kollade. Att vi syns och hörs igen imorgon. Jag ska inte vara kränkt då. Jag behöver sova med det här. Alltså, för nu är jag kränkt. Alltså.
Vi syns och hörs av dig. Hej då.